du, grattis till vinsten här. Tack så mycket. Berätta om matchen, vad är det som gör att ni vinner idag på 6-73? Ja, alltså vi spelade ju grymt defense, sen så gick det som vi ville framåt. Så. Vad har du att säga om din egen offensiva insats? Den var helt okej. Okay. Alltså jag tog ju de skotten som var öppna, så, som coachen vill. Så. Det var helt okej. Okay. Det var ju en fantastisk första period, framförallt poängmässigt. Ja. Där. Vad tänkte du när du kom in i matchen? Hur hade du laddat? Ingenting, bara spelade som en vanlig match. Precis som jag gjorde i landslaget, jag kom in och bara spelade. Så det är bara det man behöver göra. Man går in och köra. Det var inte extra nervös att spela inför hemmapubliken. Nu har du faktiskt kommit hem till Örebro. Ja. Jo, det var ju lite extra, man har ju lite extra press eftersom man är härifrån och så, men jag menar, jag har fortfarande stöd hemifrån, så det är det jag klarar med. Pappa Rickard kommer vara nöjd ikväll? Ja, det tror jag, hoppas det. Du, hur tänker du inför den kommande säsongen? Det är ditt första år i basketligan, ja. Vad förväntar du dig? Nej, inte mycket, men jag hoppas att jag får spela så mycket som jag gjorde idag och att utvecklas, det är det som är viktigast. Vad måste du bli bättre på, framförallt? Defense, fortfarande defense, det är viktigt. Växer fortfarande, du ser lite valp ut, Hamilton. Jag hoppas att jag växer lite till, det ska vara skönt. Ja, det var otroligt kul att se, inspirerande. Tack så mycket. Ha det bra. Ha det bra. Pierre Hampton alltså, som gör en av de bästa debuterna i svenska basketligan jag har sett i alla fall. Ja, ruggigt bra.